Okej, kära vänner. Idag så ska jag fortsätta med att förbereda inför flytten. Så en grej jag har på min att göra-lista är här inne i köket. Och det är att ta ner de här hyllorna. Tömma på alla grejer och sen ta ner hyllorna och spackla och sen måla. Jag har faktiskt tagit ner tavlorna här redan och spacklat igen de hålen. Vi har lite möbler som är lite sönder. Bland annat det här bordet. Alltså det här har gått igenom flera flyttar. Som ni kan se här. Alltså det har typ så här börjat spricka upp. Kanterna är helt så här flagnade. Färgen har gått av på flera ställen så här. Här är massa så här märken. Alltså så här, vi har inte haft bordet jättelänge. Vi har haft det i kanske 4 år och det känns liksom väldigt dåligt att ett bord har blivit så slitet på så kort tid. Jag vill liksom inte bara så här köpa ett nytt. Så jag har så här funderat länge på, men hur ska jag göra med det? Ska jag bara måla om det och måla det vitt igen? Eller ska jag måla det en annan färg? Eller, alltså vad ska jag göra? Så jag har så här undersökt lite vad det är för material. Så jag har börjat slipa här för att se... vad är bordet gjort av? För att de här benen vet jag att det här är liksom inte trä utan det här är någon form av typ spångrej. Och så är det bara sånt här klistrat på typ. Men själva den här delen är faktiskt alltså riktigt trä. Jag ska slipa av all vit färg här. Och sen så vill jag nog betsa den här delen i någon... nyans, har inte bestämt mig än. Jag ska slipa benen också för att jag har tänkt måla om dem. Men vad jag har lärt mig under min vuxna tid, det är att jag kommer inte köpa fler möbler som liksom inte är... Alltså när det kommer till typ såna här möbler som man vill ska hålla under en lång tid, typ bord, stolar, liknande... Jag kommer liksom inte köpa några sådana möbler som inte är typ i massivt trä. För om man köper i riktigt trä så kan man liksom slipa det. Man kan betsa om det, man kan slipa igen, man kan måla en annan färg. Man har liksom möjligheten att kunna renovera det och göra det fint igen. Medan om man köper sånt här som är gjort typ bara av en spånskiva så... Alltså visst man kan måla om det men det blir inte riktigt samma sak. Och man är väldigt begränsad till att så här, ha det i en färg. Vilket jag inte riktigt tycker om. Det är också mer hållbart liksom. De håller längre, det är bättre kvalitet. Och där bordet är lite så här en blandning av båda. Men jag ska försöka få det att se bra ut. Men det jag har tänkt är att jag ska slipa det här. För det är mycket lättare att slipa det på den här balkongen. För här är eluttag... Det är lite varmare här. Jag vet inte riktigt hur det kommer att se ut i den nya lägenheten. Så jag tänker att allting som jag så här vill ha slipat innan vi flyttar. Ska jag ha gjort innan vi flyttar. Så kan jag måla det sen. Jag har inte bestämt mig helt hur jag ska måla det. Jag tänker att jag kanske vill betsa själva träskivan. I någon lite mörkare brun nyans. Och sen så vet jag inte riktigt vad jag ska göra med benen. Jag har lite så här någon tanke på att kanske måla dem i någon rolig färg. Jag vet inte eller om jag ska måla dem svarta eller vad jag ska göra. Jag vet faktiskt inte. Svarta kanske hade varit fint. Jag vet inte. Eller om jag målar dem vita igen. Vi får se. Men
Jag ska börja med att slipa det i alla fall. Jag tror jag behöver ta av benen. För annars får jag nog inte ut det på balkongen. Gud. Den är tung. Batteriet till slut. Jag vet inte varför, men jag hade fått för mig att den här så här inte var sladdlös. Men det är den. Ni har ett laddat batteri där. Åh, varför det är så svårt att... Vänta. Jag trodde bara jag hade ett batteri, men tydligen inte. Vi ser. Okej, där var batteriet den. Jag har bara ett ben kvar. Innan jag drar ut hela bordet här, som jag för övrigt är lite så här, alltså jag tror inte att det är trä. För att det här ser ut likadant som benen, så jag har blivit väldigt osäker nu. Så himla tråkigt. Det suger verkligen om det är samma material på denna skivan. Men jag vet inte. Vi får se. Men i alla fall, innan jag hullar ut den och börjar slipa på den, så ska jag bara ta en snabb liten loop-paus. Sitter som fan här på ovansidan. Så jag ska bara kolla en sak innan jag tar ett beslut. Men det här är ju ett sånt här drag-ut-bord. Så jag ska bara se om de här inläggsskivorna är av samma material. Där är liksom såna här. Men jag tror det. Det ser ut som det. Det var dem. Det var tur. För jag har en liten annan tanke. För jag sitter som satan. Jag måste, alltså, ja, jag måste slipa så himla mycket för att ens få fram lite trä. Så jag tänkte att ikväll så får jag åka till Biltema, så ska jag köpa så här färgborttagningsmedel och testa det och se om jag kan få bort typ det värsta. Och sen det som är kvar får jag slipa. Men ja, jag har lite insett det att jag kan inte slipa bort färgen helt. Alltså det går, men det kommer ta så lång tid. Så jag tror att det är bäst att göra på det sättet. Så jag får återkomma till den ikväll. Vi kör dagens rad på temperaturfiltern så länge. Det har gått mot lite kallare väder nu igen. Det var minusgrader i morse. Men just nu så är det 5 grader. Sebbe skulle kanske komma hem lite tidigare och jobba sina sista timmar hemifrån. Och om han gör det så kan jag köra och handla tidigare. Vilket hade varit skönt. Jag behöver ju köpa det där färgborttagningsmedlet. Men sen så behöver jag även handla mat. Så jag behöver skriva inköpslista också. Jag har skrivit lite. Men jag tänkte att jag skulle handla för 2 veckor. För jag är så trött på att handla hela tiden. Jag har fan inte tid med det. Så jag tänkte så här, storhandla lite mer och köpa lite mer grejer så att vi har hemma. Men jag vill också så här, ta lite slut på det vi har i frysen. För att... när vi flyttar så vill jag inte så här, ta med mig massa frysvaror, utan
Det får vi gärna ha ätit upp tills dess. Här är min matshopping. Som sagt, jag handlar till 2 veckor, så här är ganska mycket. Så det blir 3 hela påsar med allt möjligt. Vi ska även stoppa in maten i ugnen. Sebbe satt på ugnen innan han gick ner och hjälpte mig att bära upp. Så den är varm nu. Vad var kyckling? I'm just gonna round up or round down. So nine. Love got 9. Mm. Ila got 7. Now hold the fucking phone. Keep going. Den var riktigt krispig. I was by far the least, or I guess. Jag ska ta och lägga på den här färgborttagningsgrejen som jag köpte på Biltema. Så här ser den ut. Och jag har plasthandskar och en pensel. Jag har lagt ett lager över hela nu, så jag ska sätta en timer på en timme. Så ska jag gå ut och kolla sen hur det ser ut, om det behövs mer tid eller om det är lagom. Det står att man kunde ha på det mellan minst 15 minuter och sen upp till flera timmar. Så ja, jag vet inte. Jag testar en timme. Det känns som det är lite envis färg. Så jag väntar på att vi ska få hem en tidning, för att en del av våra glas som vi har, de kan jag börja packa ner, för vissa använder vi inte så här hela tiden, och vi kommer inte behöva använda dem innan vi flyttar. Men jag vill gärna slå om papper runt om dem innan jag lägger ner dem, så att de inte går sönder. Och vi har inga tidningar just nu, så jag väntar på att vi ska få en tidning så jag kan fixa med det. Så jävla tråkigt så här, några dagar innan jag kom att tänka på det, så hade vi slängt massa tidningar i återvinningen. Jag skulle ju sparat dem, men jag tänkte inte så långt då. Här känns så tomt nu när jag liksom så här har tagit ner flera saker från väggarna. Som här ser jättestumt ut. Tavlorna står här. Jag har tagit ner allting på de här väggarna. Jag har tagit ner allting där. Allting på den väggen är borta. Jag har tagit ner allting i sovrummet. Och jag har spacklat igen hålen. Men jag har inte börjat måla än, för jag tänkte så här att jag ska ta ner allting först, spackla det och så är det färdigt. Och sen så tar jag all målningen på en gång. För att, alltså jag ska inte måla om hela väggen, utan jag kommer bara måla över området det berör. När jag väl ska måla, så målar jag alla de ställena på en gång. Så blir det mycket lättare och smidigare. Det ser inte ut som det har hänt någonting med färgen där ute. Jag hoppas det funkar. Det ska bli spännande att se. Jag kollade lite på Bets innan. Och jag tror att jag, alltså jag vill nog ha någon form av typ mörk brun bets som går i en lite kallare ton. Jag tror det är det jag vill köra på. Och sen antingen att jag kör lackbets, eller att jag kör på samma bets som jag använde till skåpen. Och i så fall lägger klarlack ovanpå. Så att det ska vara lite mer. Alltså stå emot typ när man torkar av det och sånt här. Så att vi inte behöver så här vara jätteförsiktiga. Vi vill kunna använda bordet liksom. Och om jag inte får av färgen, så får jag bara måla bordet i någon nyans. Vet inte vad. Det får jag välja om det här skiter sig. Då får jag välja något annat alternativ. Sen har jag tänkt
soppbordet. Här har ni det. Och här är också så här massa... alltså det ser ut som det är skitigt, men det är som färgen har gått av och att det har så här luft sig och sånt. Så jag tänkte att jag ska flippa det också och måla om dem också. Och jag tänkt att antingen så lägger jag ett bättringslager med det svarta om jag kör svarta ben på bordet. Men jag är lite inne på en typ så här beige lackfärg till benen på bordet. Och om jag kör på det så kommer jag köra beige lackfärg på bordet också. Så vi får se lite vad det blir. Det har gått en timme nu så jag ska kolla ut här lite snabbt. Det har inte hänt någonting här. Det ska ju typ så här börja alltså lyfta och typ så här bubbla lite. Och det har absolut inte hänt. Alltså jag tror att jag ska låta det bara vara på där över natten. Och så får jag kolla det imorgon och se hur det ser ut. Det känns som den där färgen sitter väldigt aggressivt. Och det var ganska svårt att få av också när jag slipade. Men vi får se. Jag hoppas att har lossnat ganska mycket till imorgon. Så jag ändå kan få av en del av det. Så att det inte är så mycket att slipa av sen. För det, det tar så lång tid och det är inte det roligaste att göra. Alltså jag har typ inget bra ställe att filma på för det är så himla mörkt överallt. Så vi får ta det här inne på toaletten. För här är ju faktiskt lite lampor. Alltså jag har inte hunnit så mycket som jag tänkte idag. För jag trodde faktiskt att jag skulle bli färdig med bordet. Jag trodde faktiskt att jag skulle kunna slipa av all färg och liksom ha allt färdigt med bordet. Men det var lite, lite för ambitiöst tankesätt om slipningen. Det var lite svårare än vad jag hade tänkt mig. Men jag har i alla fall tagit ner de där hyllorna. Nu är det typ inte någonting mer direkt som ska tas ner från väggarna. Det är bara hyllan i hallen. Men där ska jag ju måla om alla väggarna. Så det tänker jag att jag ska göra senare. Så att det inte råkar hinna bli någon skada på väggarna där. För då behöver jag så här typ spackla och måla igen. Så jag väntar lite med det. Men där behöver jag göra det också. Och sen så ska jag ta ner en hylla i sovrummet också. Men just nu så hänger Sebbe sina kläder och sånt där. Så det känns onödigt att ta ner den redan. För då har vi ingenstans att lägga de grejerna. Så det får stanna kvar lite längre. Men annars, allting som skulle ner från väggarna som har suttit uppe och så är nedtaget nu och jag har spacklat allting. Så det är bara slipa och måla kvar och sen så är det färdigt. Och just det, tvn i sovrummet också, den ska vi också ta ner. Så tre grejer kvar som ska tas ner, annars är allt annat färdigt. Det känns som jag börjar komma lite framåt i alla fall. För innan så var det så här, jag visste liksom inte var jag skulle börja. Men det var skönt, i förra vloggen fick ni ju se när jag skrev en lista på allting som behövdes göras och sånt. Och det var skönt att få det gjort för då kunde jag verkligen så här se vad jag behövde göra. Som sagt, som jag sa innan, jag väntar på att vi ska få någon form av tidning och sånt. Så att jag kan börja lägga ner lite ömtåliga grejer och flyttlådor. Och börja packa ner mer saker. Jag ska rensa i förrådet och så här plocka ut det som vi behöver slänga och liknande. Men jag tror inte att jag kommer filma det för att det är så jobbigt. Så det behöver jag bara så här ta en dag när jag får en sån här kick av att jag behöver göra det just då. Och sen så är det garderoben inne i walking closeten som vi också behöver rensa ut. Men där var mycket av Sebbes grejer så han behöver hjälpa till med det för jag vet inte vad han vill behålla och vad han vill slänga. Sen efter det så är det bara saker som ska packas ner i flyttlådor och lite möbler som ska monteras isär så att det är lättare att flytta på dem och bära dem. Alltså nu känns det bättre för nu känns det inte som att det är så himla mycket som behövs göras. Utan nu känns det ändå som att jag är på väg. Jag känner mig inte lika stressad längre så det är faktiskt skönt. Men med det sagt så får det vara allt för dagens vlogg. Jag hoppas ni har tyckt om den. Hejdå!